Mitt namn är Ralf Ekdahls. Välkommen till min Road Cruiser. Volvo FH16, 700 hästar. 4,5 meter hög, 24 meter lång. Detta är ett lagom avstånd. Vi har försökt att hålla det så stilrent som möjligt, inte för mycket ting och tang. Det är kul eftersom jag är väldigt intresserad av lastbilar och har ju varit det alltid, så är detta lite nytt för mig och lite annorlunda. Jag kan ju komma körandes till exempel på väg upp någonstans. Ja, det är nästan trafikfara för vissa håller på att köra vägen om de kör sidan av mig. Man ser riktigt hur folk reagerar, så det är jättekul. Här har vi kromade listor. Vi har en glaskub som är vattenskuret i glaset. Så att den bilen är den alltså som är på högersidan på skåpet. Vi har förvaringsskåp så vi kan köra med den här fjärrkontrollen. Bauren där, tyvärr bara ramlös är den. Båtmahogny. Vi har akvariumet som man kan kolla i. Sitta och mysa till om kvällarna om man tar något annat för sig. Med fjärrkontrollen kan vi styra det mesta. Vill ni inte höra ljudet? Ja, det var allt för mig och min Road Cruiser.